råd att köpa hus. Kan man få detta i ett rådhus? Eller är det ens någon som har råd att köpa ett rådhus idag? Eller ännu mindre att bygga ett sådant? Patrik Ahlströmer, son till Jonas Ahlströmer, potatiskungen av Alingsås, som jag nog tycker att man borde kunna kalla honom, byggde rådhuset 1769 i gustaviansk stil, i vinkel och med brutet tak. Han lär inte bara ha byggt huset utan även bott här, och då lär byggnaden ha gått under namnet Storgården. Det har varit mycket i detta hus. Rådhus och borgmästarbostad. Och så har även elever plågats här och fått verk, läroverk. Idag finns inga läroverk kvar, men däremot kan elever även idag drabbas av verk, skolverk. Den kommunala förvaltningen i Alingsås kommun håller till här idag i detta hus, som sedan 1983 har varit byggnadsminne. Rådhus var det förresten här 1829 till 1965. Det var nog en ekonomisk fråga att ha råd med ett rådhus under så många år. Det är nu över 120 år sedan skolan försvann ur huset och borgmästaren och rektorn som bodde här försvann förresten också ur huset. Och kommunal förvaltning har på senare år tagit över huset. Det är fina kalkstenstrappor till de bägge ingångarna. Trappor som på senare år har ersatt modernare trappor som gick upp till rådhuset. Dessa trappor ska dock vara mer lika originaltrapporna som en gång fanns här. Här låg en gång borgmästarens trädgård innan Kungliga Telegrafverket under det tidiga 1920-talet köpte tomten och mot slutet av detta årtionde uppförde denna byggnad på tomten. Det är klassisk stil på byggnaden och se åkerblad i arkitekten bakom denna. Men när jag fotograferade så ville ingen arkitekt vara framför byggnaden. Här har funnits både telegraf, post och telefon. Televerkets brandgula bilar syntes ofta utanför denna byggnad ännu på 1980-talet. Men nu är såväl postens gula bilar som Televerkets brandgula bilar ett minne blott. På andra sidan rådhuset ligger den gamla brand- och polisstationen, som kanske nås lättast genom att ta denna täckta gångbro, som likt Venedigs Suckarnas bro leder här mellan husen. Det är dock den enda likheten broarna emellan, att det är täckta gångbroar som går här mellan två hus. Och den går ju inte som Suckarnas bro över någon kanal inte. Och det är ju inte heller en bro med en väg för politiska fångar och en väg för vanliga kriminella, som det lär finnas i Venedigs Suckarnas bro inte. Och inte heller är det ju en väg mellan Dotsche-palatsets domstol och direkt in i stadsfängelset i Venedig heller. Kanske suckade fångarna när de gick över Suckarnas bro. Och kanske suckar människor som går över bron i Alingsås också, efter att först ha gått upp för trapporna till husets andra våning. Vem vet? Här i huset höll i alla fall brandkåren och polisen till. Den ena organisationen håller i ordning på bränder och den andra på bovar. Först med hjälp av hästar och senare med hjälp av bilar. Och 1904 stod denna kombinerade brand- och polisstation färdig. Och då hade den dessutom ett torn för slangtorkning.
Ett torn som dock inte längre finns kvar. För det försvann under det tidiga 1960-talet. Då även det extra garaget här byggdes. Och polisen, lagens väktare, flyttade till nya lokaler och lämnade väktaregården, som kvarteret heter. Det var förresten på 1960-talet som polisen förstatligades, från att tidigare ha varit kommunal. Det är i motsats till den svenska skolan det, 30 år senare. I början av 1980-talet var det även brandsoldaternas tur att lämna lokalerna. Brandväktarna lämnade nu väktaregården. Jag tror dock att ännu idag väktare kan dyka upp här. Om inbrottslarmet går eller om brandlarmet går. Även om dessa lär vara utan pickelhuvor. Pickelhuvor som efter tysk förebild hade inspirerat de kaskar som poliskonstaplar och brandsoldater en gång i tiden bar. Så här i området ska det en gång i tiden både ha gått att känna doften av syrener från borgmästarens trädgård och även att höra ljudet av sirener från utryckningsfordonen i väktaregården. Men det var nog inte riktigt samtidigt ändå som det fanns både syrener och sirener här. Idag verkar det som både syrener och sirener till största delen lyser med sin frånvaro. Men personligen så tycker jag att det är betydligt trevligare att känna doften av syrener än att höra ljudet av sirener.